Du blöd fan! Nej, det blöd. Det är den där. Det är den där. Visa. Kom. Men ta vatten, du kan dö. Nej, ingen fara. Det var starkt. Kom igen, nej, räcker lite. Han är modigare än dig. Vänta, jag fick en hård fan. Här, jag vill lite. Vidare. Hej. Nej, jag tog inte så mycket. Se på min röda tunga. Hur kom det här? Här. Akta. Det är farligt. Hej då, vi kan göra nästa video senare eller... Ja. Eller nu, hej då. Kanske senare. Hej då.